Och ser jag star. Och ser jag underbar. Och ser jag där vågar jag stanna kvar. När du inte ser, när du inte rör mig, kan du ha hittat någon annan? Säg du ser mig. Jag undrar om du hade kraft att ge dig av, eller mod att stanna kvar. Våga bygga på något nytt, och jag undrar om du har kunnat ge och kunnat ta, kunnat öppna dig som jag, och att vara här och nu. Allt jag kräver är svar. Nu får ni höra. Ja, kolla längst bak. Och sitter där och slutar med att reser upp själv, längst bak, reser upp själv. När jag tagit slut. Jag inte orkar. Och rädslan tar vid. När rädslan förstår mig, då kan jag inte se. Då kan jag. Tack för ikväll, hörni. Tack ska ni ha. Tack så jättemycket, hörni. På bas, Finland! Gitarr Johan Kvester! Trummen Rikki Thalén! Claes Olofsson på gitarr! Och Linda Karlstedt! Come on.
Världens bästa band!